säng. Tack. Slå upp igen. Men jag hatar kone. Nu fattar han. En ground hydraulisk. Jag vet inte, en sak jag hatar med korna sist är att jag vägrar lyssna om man vill. Nya knappar, nej, sen antar man. Ny. Det var en ny display, tror jag. Det blir vandaliserad. Den här blir 1998. Möjligt moderniserad. Gammalt hus. De håller på med dörrarna. Hej då.